Du kritiserade Peter Gerhardsson hårt i dagens match i samband med Dio-affären här. Vad är det som du har reagerat på med Gerhardssons ledarstil? Jag tycker nog att han ska fokusera lite mer på fotboll, va? Nu passerar vi Rambergsvallen här också. 3-1 seger mot Halmstad BK. Fansen på väg hem. Fortsätt, Gerhardsson. Ja, Gerhardsson, jag tycker det är jävla popsnöd. Han får lägga om med de här jävla listerna och Spotify och de här musikreferenserna hela tiden. Och fan, de här killarna från Afrika, de är inte med på de grejerna. Ska Beck och Eken ut i Europa så ska han fokusera på fotbollen. Ja, är man tränare för Sveriges bästa fotbollslag, va? Då kan man inte hålla på liksom och gå på klubbar och sån här skit. Okej, okay. Men Då får vi se. BK Häcken ska ut i Europa, som sagt. De börjar få tältkänning. Vad du efterlyser är mer fokus från tränaren för att lyfta det här laget ytterligare. Ja, man ser ju de här killarna som sitter på bänken liksom, som liksom råkar gilla fel musik. Här har du Splendid också. BK Häckens hemmakrog, hemma supporterkrog. Där har du den. Ja. Nu finns det väl inga fans där. De var där tidigare idag.